Jalili. Och den ska vara vidare in till Nikolic och mål då. Spelat av hemmalaget Boop, Torsson. Avslut där, Nikolic! Och 1-0 för Jönköping Södra. I den 43 matchminuten. Koffi. Han gör det bra, vinner boll högt i Södra. Nikolic. Robin Boop tar iväg, skottläge för Nikolic i mål! Passning där av Savic. Bollen fram mot Boop. In mot Barney, går bakom honom, men Nikolic får ju en jätte yta där i mitten och andra. Av Vien, härligt driv på Isak igen. Har alternativ här. Ja, vad bra gjort av Vien, Nikolic. Nikolic kan avsluta, 3-1 Vasalund. Går nog själva, utmanar. Spela till Nikolic och ska det bli mål igen? Det blir det! Vi har 3-1 för Jönköping. Bryter in, Fasan. Följer också Ljung med och skottet kommer! Och den sitter ut till Strandsäter. Ja, titta på Strandsäter, in med bollen och klacken i mål! Vilket mål det är! Farligt. Ja, här kan det bli någonting för Nikolic in i straffområdet och avlossar det här skottet! Igen, skarvas vidare. Nikolic håller den efter marken för Hien. Nikolic med vänsterfoten, skottet är bra! Och det är ledning för Vasalund i det. Vambani. Och här kan Nikolic kliva fram. Nikolic, det där gör han vast och det är kvitterat. Hamnar hos Bok som skjuter. Sebastian Krona sen med nästa lyftning in. Den bollen är också bra! Och då är det 1-0. Inlägget och där kommer ju 4-0. Traoré vinner bollen. Bullet. Klackar den och så Nikolic skjuter i mål! 1. Ja, de har Akko i ryggen, här kan de komma två mot en. Han har Nikolic med sig här borta. Kan vi ha 2-0 till och med? Det har vi också. Elaveris. Petar sig in i mitten där. Hittar vidare till Nikolic. Nikolic. Ja, vill ju ha den på vänsterfoten. Främst med den där går bra nu också! Kumbia är rejäl i den duellen. Nikolic, det är lite fasthållen, sliter sig ändå loss. Nikolic håller i, har alternativ här. Men flaggan är nere, Mai Traoré, det är 4-1 Vasalund. Lite halvtom. Och här är möjlighet när Boop spelar in och där är Nikolic som har chansen. Och där sitter 1-0! Adrian. Nikolic och Edin Amirovic lägger den där i mål! Här kommer ju ledningsmålet. Tar ändå Strandsäter tillbaks den, Erik Omondi. Han spelar den vidare. Och här är det öppet för Fenri! Elqvist. Ja, mottagningen här är strålande! Silvasläge. Nikolic igen som sätter in den för Traoré. Det blir Bulut. Bulut vänder och skjuter. 3-0 Vasalund. Nu finns i samma yta som Lindahl kliver på. Och då kommer Bulut in i straffområdet, snett inåt bakåt också för Marko Nikolic som sätter in det snett inåt bakåt, 1-0 Vasalund. Fyller de på bra in i mitten också, här kommer läget för Nikolic och det kommer på han! Nikolic byter fram, kommer loss, bra yta här för Marko Nikolic att testa, görs också i stolpen! Nikolic får läge med den där vänstern då, Nikolic, Bernardini! Hittar in, här kommer Marko Nikolic och det är bra. Det är Boop som skickar in bollen. Landar, ja till slut hos Nikolic. Vänsar inför Nikolic, Nikolic. Ja, kommer till ett då. Bra utav Nikolic. Här går bollen vidare till Malcolm och Ensar. Ja, inte långt borta, 3-1 för HBK där. Och så kontringen på det! Nikolic mot Moensa! Har tagit sig upp på den här nivån nu.
Den här bollen är intressant. Det kommer pass in och där rullar in. Bok tar bollen. Och så Nikolic. Ja, får fram det till Moen. Fjärde bästa publiksiffran här på hemmaplan. Här kommer Nikolic. Åh, vad bra. Det är Malcolm Moensa. Nikolic. Ja, väldigt kompakt. Den här bollen är riktigt bra från Nikolic. Gisöndra går framåt och vinner tillbaka bollen ganska enkelt. Det där är en bra boll för straff. Nikolic. Här sticker då Fasal. Moensa. In här nu till Nikolic. Alltså Moensa. Men ledningen i ryggen nu. Ja, Nikolic får fram den här till. Adriani. Nikolic. Som är den här mittfältsmotorn som är Gisödra är så beroende utav. Möjligheten att kunna vända upp i de lägena, utan man måste ligga närmare för Helsingborg försvaret. Nikolic. Söker Moensa. Nikolic lyfter fram. Och ser lite grann där Jalili innan bollen går in till Marko Nikolic. Väldigt fin yta här ute, visst upptäcker man det. Moens, en bra siffra. Över 2000 personer. Här då för Silva. Nikolic. Moens letar sig upp längs vänstersidan igen här. Riktigt fin boll ifrån. Nikolic får tre kajsar här runt. Malte Persson och Nikolic som tar den sen, men det är bra gjort Nikolic. Ja, som du säger, jättefint anfall av Helsingborg, men det är den sista passningen. Tioman. Nikolic. Vi tar sen då. Till Jonsson, inlägget. Trås att ta sig fram Geffert med mycket plats och yta. In med bollen, hittar ingen medspelare. Mojanic.